Spela fotboll. Kom igen nu, 1, 2, 3. Vi ska spela fotboll. Olé, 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 olé. Kom igen nu, 1, 2, 3. Inga händer nu. Kom igen nu, 1, 2, 3. Använd fötter. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man ska sparka bollen. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man ska sparka bollen. Olé, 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 olé. Kom igen nu, 1, 2, 3. Passa till någon annan. Kom igen nu, 1, 2, 3. Passa till någon annan. Olé, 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 olé. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man kan också bollen dribbla. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man kan också dribbla boll. Olé, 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 olé. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man kan också göra mål. Kom igen nu, 1, 2, 3. Man kan också göra mål. Yeah.